Det har hänt någonting med... kameran har liksom zoomat in. Det måste jag försöka åtgärda. För det här ser ju lite konstigt ut. Då får vi börja om. Nu när allting ser lite trevligare ut. Man inte bara ser mina näsborrar. Så välkommen till den här trädgårdsdagen. Och idag hade jag tänkt att jag skulle ta med dig på en tur genom trädgården. Och visa lite grann av det som jag har hunnit att göra. Men en liten detalj idag är att det blåser så otroligt mycket. Så att ljudet bara blåser sönder om jag skulle gå ut. Så att jag får hålla mig här i tunnelväxthuset. Men i alla fall pinna ut lite grann med kameran sen. Och visa de olika växtplatserna och sådär. Och sparrisen. Du måste ju få se på sparrisen som har tittat upp nu. Nu känns det ju som jag fullständigt bombarderar alla mina olika flöden med bilder på grönt. Det är blogginlägg och allt med sallader och spenater hit och dit och små kålplantor och jag vet inte vad. Den här tiden på året, den är ju grön. Och det är nu vi ska frossa i grönt. Och det här är ju verkligen att äta klimatsmart, säsongsanpassat. Att inte frossa i de importerade grönsakerna utan faktiskt då äta de sakerna som finns hemma i trädgården. Så det här är salladsbädden som har fyllts redan under hösten, föregående höst med plantor av sallad och spenat. Som har övervintrat här på växtplatsen. Och här borta är ju den vintersådda spenaten. I mellanraden kommer det lite morot. Och så är det dill i ytterkanten. Och här uppe, det är på ett sånt här litet lock till en lastpall som jag helt enkelt har hissat upp i taket. Här står en hel del småplantor. Omskolade plantor, sådder och sånt där. Och sen längst bort här så är det ju den här bädden som jag sådde i en annan trädgårdsdag. Och då är det ju rädisor. Och som du ser här så har jag planterat ut de här tidiga bönplantorna som jag pratade om i det klippet också. Som är frigjorde plats för här emellan liksom raderna av rädisa. Nu ska jag försöka flytta omkring lite sådder så att jag utnyttjar ytan på bästa möjliga sätt här. Jag har ju lite som hyllplan här i kanten av tunnelväxthuset. Rotselleri. Och jag ska sätta upp det på andra sidan där också. Jag har bara inte kommit så långt. Det kanske det jag ska göra idag. Och broccoli. De här små godsakerna är olika slags kål. Som är planterade i ungarnas gamla Lego-adventskalender. Det var en ganska bra investering faktiskt. Ännu mera kål. En liten purjolök. Det brukar vara så här för mig att de sakerna som jag misslyckades med året innan. De odlar jag mycket av året efter. Och purjolök var en sån sak som jag misslyckades med förra året, eller misslyckades, men jag fick ju det som jag tycker att vi behövde, men det var inte riktigt den där pangskörden kanske som jag hade räknat med, så jag har flera byttor. Det här är en väldigt spännande bärsort som är helt ny för mig. Och jag tycker att det är väldigt värdefullt att ha bär i trädgården. För att en stor familj med många barn slukar bär i princip. Vi kan äta hur mycket som helst nästan. De flesta bär sitter på buskar som är fleråriga. Som tar stor yta i trädgården. Så det är verkligen en utmaning att försöka hitta ettåriga bär. Som jag kan så plantera ut och som ger skörd samma säsong. Och här är utbudet väldigt begränsat. Så att i princip är det väl bara kapkrusbär tror jag som jag brukar odla på det sättet. Men i år har jag hittat då den här lilla rackaren som heter Wonderberry. Ett underbär. Och det är ett bär som hör till potatissläktet. De växer upp och blir skördeklara på en säsong. Svarta bär.
Och med den tydliga instruktionen på fröpåsen om att absolut inte äta de gröna bären, alltså de bären som är omogna, eftersom de kan vara giftiga. Så att det här är en utmaning för mig att placera bären på ett ställe i trädgården där inte barnen lockas till att äta dem. De stora barnen är inga problem, men nu har vi ju en ettåring i år. Så det blir en utmaning att se var vi ska sätta dem någonstans. Här tror jag att vi gör en liten paus och bara kikar ut i trädgården och ser vad som har hänt. Det är ju fortfarande väldigt, väldigt mycket bar jord och det är inte så mycket som har tittat upp ur den heller i köksträdgården av sådderna som har gjorts under vinter och vår och sådär. Allting är fortfarande en jädra oreda, men jag ska väl lyckas att reda upp det efterhand här. Det är massor av trevliga morötter. Vet jag inte om du ser de här blommorna riktigt tydligt. Men det här är ju en buske som kanske för en del tycks vara väldigt exotiskt för att vi inte har hört talas om den så mycket. Men det är blåbärstry. Kallas också för bärtry. Och är ett väldigt, väldigt tidigt bär som ser ut lite grann som ett avlångt blåbär. Och du ser redan nu första dagarna i april så började en av sorterna att blomma. Och den tidigaste i min odling nu då var icebär. Så det är ett superbra bär att satsa på i trädgården. Alla de här små kvistarna som jag satt i kanten, det är för att hindra hunden att gå in i just det här kvarteret där jag har direkt sått många saker. Lite ömtåligt och så. Och det hindrar faktiskt honom. Han drar in nosen i de här små kvistarna och så tänker han att här var någonting. En liten påminnelse. Jag kan säga att den här sparrisen har jag väntat på i flera veckor. Det är ju en av vårens absolut finaste primörer. Vi är ju en stor familj och jag tänker att om alla blir sparrisälskare så behöver vi mycket sparris. Och sparris är ju så tacksam i trädgården. För att den sköter sig själv i princip. Djur. Så det kan man odla mycket av. Och jag har skrivit jättemånga blogginlägg om sparris. Det är bara att söka på bloggen så finns det tips om hur jag planterar och hur jag sår och såna saker. Det här är förresten ett av mina små nöjen i trädgården. Just med den här delen. För här har jag de här djupgrävda bäddarna. Och det ser alltid väldigt konstigt ut. Men jag tycker det är jätteroligt att stoppa ner små pinnar i bädden. För att se hur jorddjupet ser ut. Ja, och när jag har konstaterat att jorddjupet är många decimeter så blir jag jätteglad och jättestolt. Och tänker att hurra, jag gör en massa saker rätt. Jorden gillar det jag gör. Det är enkla nöjen. Jag tror banne mig inte att jag får plats med fler plantor. Jag har inte gjort något mål för mig själv i år. Det jag har sagt att si eller så många månader ska vi vara helt självförsörjande på grönsaker och sådär. Det känns bra att inte ha den typen av mål för min odling i år. Däremot så vet jag att det sättet som vi äter grönsaker på nu efter alla de här åren när vi har odlat så intensivt för att vara just självförsörjande, det ger egentligen inga andra alternativ än att äta av det som finns, för vi har vant oss så väldigt mycket vid det. Och vi tycker om det sättet att äta också. Det är väl nämligen att vi är rysligt sugna på att äta det som vi skördar i trädgården. Så nu till exempel, nu äter vi ju inte gurka och köpta grönsaker till smörgåsarna på morgonen, utan nu äter vi bladgrönsaker som skördas färska varje morgon eller eventuellt kvällen innan. Och så äter vi lite gurka och tomat, inte varje dag, en gång i veckan kanske, som finns på övervåningen i en fönsterodling. Och nu har vi ju under några månaders tid inte ätit någon rucola, för om vi inte har den i odlingen så köper vi inte den heller. Det tycker jag känns helt vansinnigt att köpa importerad rucola till exempel. Utan nu frossar vi ju det. Nu är det rucola på pizzan och det är rucola i omeletten och det är rucola på smörgåsen och sådär. Det är ju jättelyxigt. Avslutningsvis nu så vill jag visa dig de här läckra rädisorna som jag sådde i ett annat klipp. För nu börjar de att bli färdiga. Och då syns den stora, stora nyttan av att ha grönsaker, alltså en typ av grönsak fast i olika sorter.
olika sorter som är sådda vid olika tidpunkter, för de mognar olika snabbt. Och just den här raden, det är då den sorten som heter 18 dagar. Och den är skördeklar först av alla rädesorter som jag har provat. Och jag har vid det här laget hunnit att odla mig igenom ett ganska stort sortiment. Så de är skördeklara nu, medan i raden bredvid här, här är de inte alls lika stora. Här har de liksom bara hunnit bli, alltså att man anar att det är en rund rädisa. Så här måste jag vänta ytterligare, kanske flera veckor, på att få skörd. Så här borta är en sådd som är gjord i februari. Och det är också sorten 18 dagar. Ni ser, den är också skördefärdig nu då. Och samtidigt som jag skördar så måste jag ju också hela tiden fylla på. Så vid den här tiden på året har jag alltid fickorna fulla med rädisfrön, olika sorter. Och så snart jag har en liten plats ledig så sår jag nytt då. Så rädisa, det är verkligen, det skulle jag nog säga, en av vårens absolut viktigaste grönsaker faktiskt. Det var nog allt vad jag hinner att presentera idag. Får vi se om det kanske nästa vecka är lite bättre utemöjligheter. Tack för att du har tittat idag. Hoppas att du gillar det du har sett, och om du gör det får du gärna prenumerera på mina klipp. Hoppas att vi ses snart igen.